Xin chào quý vị nhà chung sung sướng. Hôm nay A Huy Hoàng Gia đến Salad đến ký lệ hành xế giả Salad. Nên đến uống cơ ký lệ giờ. Hey hey ha. Spell là ổng trước. Đến bắt đã. Du kan presentera svenska eller Libanon. Ja. Du kan presentera om du vill. Ja. Ja. Đây bây giờ mình đương mua pasta quý vị. Yeah, soup pasta. Okay, then get the goat, best eaten in Malmö. Fresh cabaget of salad of fralo. Yeah, we can pasta. Number six. Number six. Pasta salad tung fit of red food. Tung fit. Tung fit dera, recto, sagen, sam ditva of grand soccer, racing, sisa, then get the gula, yeah, in all this sky, yora, and reclam till then, egare, haska conti ala eva, come and hit, smoka, la salat, baguette, then get gula, farra, baguette, many, pasta salat, many, 50. Baguette 50 of Pala Sigopen. Alla Fuecomen. Vetteri and also Finha. Rogan Yena. Yeah. Oh, yet the good as smoke. Rido, Ella. Capris. Capris, yeah. The Meguda. Yeah. The Meguda. Oh, look, the Oxo got. Yeah. And yet the good it of it. No, we have salad butter, ha. We saw you know how come a smoker. Yeah, recto. Oh, yoy, yeah. Yoy. Besta pasta salad. Yeah, the besta salad in Manma. Besta I test. How do hem sidan? You can go with your famous squenna. Sideways. Sideways. Hem sidan. You're a famous squenna. We smoke a pasta. Hello, Chile. You have what to do? Hola. Haram. You have to ahui. Come noodle. Du kan stå här. Kom. Du kan prata med alla kombi. Ja. Ja. Du har en vecka Halloween lady. Halloween. Ja, även du där är 50 kronor på godis. Du kan välja vilken vill du ha. Ja, så roligt. Vi träffar dig. Kom hit. Ah, baguette. Spela baguette. Ja. Ja. Guri baguette eller? Ja. Sidlig guri baguette. Ja. Wow. Jättegod. Best is that in Malmö. Ja. Sickling och curry. Ja, sickling och curry. Och mozzarella. Ja. Wow. Supergott. Wow. Ja. Nu du kan spela mig och den äga. Vi ska smaka. Oj, oj, oj. Vilken vill du ha? Baguette eller butter? Butter. Okej. Baguette goda. Ja, baguette goda. Oj, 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 oj. Lagom, 50 lagom. Ja, bara 50 spänn. Ja, bara 50. Det är så billigt i stan. Ja, man kan inte ha 50 sådana. Ah, oj, ska oj, oj, oj. Eller ha. Adam, din pasta. Adam, vilken vill du ha? Oj, oj, Adam får vatta. Han älskar min mat. Ja, ja. Han heter Adam, jag heter A Huy. A Huy? A Huy. Som Adam. Adam. A Huy. A Huy Hoàng Gia. Ja. Ja, rất là vui khi mình được đến để cái quầy hàng bán bên mình. Ja, xe tì, mít kì tê rú lì. Mít kì tê rú lì. Ja, ba ha. Ja, no. Ah, precis bara. Ja. Ah, två månader sedan. Okej, grattis på dig. Det gick bra, va?
Bara två månader. Bara två månader öppnade den. Ja, grattis. Det gick bra. Ja, det gick bra, va? Ja. Ja, jag ser. Ja, tack till alla kommit från alla länder. Ja, Libanon, att jag sen. Libanon, jag har många kommit. De är mycket duktiga. Bästa mat, ja. Ja, de är civil inne i Europa. Ja, ja, varsågod. Ja. Åh, det är jättegod. Du står bara ensam eller en till hjälpare? En till hjälpare. Ja, här är min plats. Hej, kille. Du ska ha hudik också. Halloween. Ja, även gillar det. Jag tycker inte om så mycket godis. Okej. Jag tycker inte om godis. Ja. Helsingborg. Ja. Helsingborg, ja. Var är signen? Åh, så fint. Ja, alla. Tomat, rekko, salat, ikme, salatat. Ja. Nói tiếng Việt cho ta hiểu. Dạ, xin mời quý vị. Ừ. Ai đây là, đây ông, là cái chú này mở được 2 tháng. Dạ, ông chủ này mở được 2 tháng rồi. Ông chủ. Han from Lebanon. Đây mới cái tê liệt ấy ra. Dạ, ông tiệm tiệm này là của ông mở được 1 năm. Dạ, có là Việt Nam mới xin cắt là cần xem đã. Tiệm tiệm của ông là 1 năm. Dạ, dạ tập. Dạ. Ala come smoke a monga olika smoke. Ja, den är snygg. Jag vet, men den med oliver olja. Ja. Och chừng gớt, trycka ner. Xin mời quý vị, đây là một cái bánh mì xít liền curry, thịt bò. Dạ. Ăn quanh thịt gà với curry, đen xít curry xít liền, baguette. Bara fem di grunu, ni får stora här. Oj, oj, oj. Nästan halva mig. Alla får komma. Vad sa du den? Vad är den? Småla? Vad är det du sa? Den? Ja. Chili curry. Ja. Kyckling, mozzarella, sallad. Ah, mozzarella. Vad är det? Ost. Mozzarella. Ah, mozzarella. Det är ost. Ah, okej. Tack så mycket. Alla får komma och smaka. Den tillit äga. Lycka till med den lilla... Ông kia bỏ vô. Đây, dạ, ok. Dạ, dạ, dạ. Dạ. Mà phải lấy cái in. Lấy cái in hả? Ừ. Okay. Anh là đông đổ á. Ok, thắc xa mấy kia. Để phá là nè. Ok, dạ. Ok. Sao? Ôi. Dạ. Ok, thắc xa mấy kia. Rất là ngon quý vị. Ôi. Nóng hỏi gì thôi Giang. Let's go, no. Do smoke a little. Yeah, yeah. Better state in Manma before. Yeah, same kind of hat. Fem kernor eller fyra? Ja, fem. Fem kernor. Oh, mycket knippigt. Ja. Knippigt baguette. Oj. Bästa baguette, bästa kvalitet. Bästa kvalitet. Wow, jag tycker om när jag var liten, du vet. När jag sett att jag går först på land i mitt land. På morgonen. De så en liten vatt. Ja. Jag kommer. Soppa. Den söt. Och doppa med soja. Och liten chili. Ja. Och svart papper. Jag älskar väldigt då. Jag får en halv baguette här. Ja, när jag var liten. Den är bättre. Ja, den är bäst. Ja. Godare. Ska foto. Ska foto. En foto. Vi ska en foto. Dạ, xin cảm ơn quý vị. Thắc mắc. Ta làm quen comment hết mốc cả. Dạ. Giấy từ gu đạp baguette. Mí kì gặp.
of meet the God of pasta also. Pasta also. Yeah. Eat all before top of pasta also fenty. Yeah. Yeah. They make the billet of the long bang. Yeah, they Man for in the fenty so that. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah. Yeah. Mean oti ahunra. Yeah. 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 Logum. Yeah. Ala. Yeah. Yeah, so still get this all up the full manada. Or some boutique there over at all. Yeah, still get this. Yeah, we stop at all. Ah, okay. Ah, they didn't plus that. Ah, bogamot. Ah, so look, take bogamot. Yeah, or some. Look at all about Lebanon sky also. Alla welcome. Yeah. Yeah. This what come this account. Taw ya Lebanon ye kul kun land. Bisadr kulla. Yeah, tak so mikki wi ye. Autala Lebanon. Oh, manai the Vietnamese ka ok Spanish ka. Alla welcome in his mock ka. Tebli. Tak pa eh. Hai do. Hai do.